Yes, hjärtligt välkomna ska vara till ett intervjutillfälle som jag har fått till här med en stor legend inom black metal-världen i alla fall. Tack för att jag fick komma. Tack. Yes, det är så att en del har frågat mig hur är det man uttalar bandet nu igen? Kan du vara det? Hela bandnamnet. Lite svårt där för vissa. Vilket av dem? Vi kan väl ta det mest kända. Död... Malachta. Jaha. Ja, precis. Det är bara det. Ja, snyggt. Då lärde man det. Men som sagt, du är musiker, producent, sångare, allt möjligt. Är det något som du tycker är extra roligt att hålla på med när det kommer till musiken så att säga? Ja, ljudarna är roliga. Jaha, okej. Vill du utveckla på hur de spelar in i skapande musik? Det är mest att det ska vara mycket. Och primärt väldigt genomtänkt och kontrollerat. Okej, så det är, om någon skulle definiera det du gör så är det man ska tänka på, att det är kontrollerat och vad sa du mer? Mycket. Kontrollerat och mycket. Ja, jag skulle säga att det är karaktäristiskt för våra hits. Ja, okej. Har du någon speciell process du gör innan du skriver ett riff, om man säger så? Eller? Ja, det är ju, jag skulle inte säga att det är primärt riffbaserat utan mer ljudbaserat. Varför det också kommer ta sig uttryck i många olika ljud snarare än olika slags virtuosa melodier. Okej. Men om jag omformulerar mig då, liksom hur tänker du innan du ska göra ett ljud? Eller flera ljud då? Är det... Det är drivet av teknologi kan man säga. Det är det ju. Att det är baserat på viss teknologi primärt från 70-talet. Och så säger vi att den här EQ:n kan man till exempel styra på det här sättet. Och sen så väljer man att göra någonting baserat runt den. Till exempel 296 är en favorit. Okej. Så det är inte så att du... Ja, men man har hört en del liksom, de använder sina mardrömmar så, utan du är helt teknikbaserat, tänker att det här kommer låta coolt. Jag tror att i mitt fall är det svårfrånkomligt att ta ifrån mig vetskapen om att jag är en individ, och jag tror att all form av sökt uttryck för den jag är kommer att överspeglas av mitt liv i stort, varför det inte är särskilt eftersträvansvärt att försöka måla ut någonting som jag känner då för stunden, utan det är bättre att försöka uttrycka låta dessa ljud tala för sig själv på något sätt, tror jag. Men kan man inte tänka då att för den som har bra gehör kan ju lyssna kanske och höra vilken typ av... Jag tror det är omisssägligt. Det är ofrånkomligt att höra att det sannolikt är vårt gäng som står bakom olika skivor, det tror jag. Även om man själv kanske inte kan gissa hur de kommer låta, så tror jag att det är ganska uppenbart att det är en viss orkester i botten. Okej, men... Därav kommer då att det finns ett visst fokus på ljud snarare än koncept och den typen av mer abstrakta. Okej. Men jag tänker om motsats till att det ska vara primärt och mycket. Ja. Är det något du använder dig lite av då? Om jag vänder på det. Ja, gitarrister gillar jag inte. Ja, okej. Någon speciell anledning? Ja. Är det för att det blir sånt fokus på melodier, och melodier är underordnade om målet är att förmedla någonting annat än en viss harmonik som är relativ sig själv. Okej. Trummisar då? Ja, jag har ju själv spelat trummor på de flesta inspelningar. Nu har vi tagit hjälp av en annan gestalt som har hanterat detta, och
Det är ett nödvändigt ont dessvärre att behöva ha trummor. Helst av allt skulle man inte vilja ha det, men vi har gjort flera försök att undvika trummor och det blir tyvärr bara ljud då. Så det finns ingenting att orientera dessa ljud efter. Och det gör att det hela blir ganska outhärdligt faktiskt. På ett dåligt sätt då. Okej, jag ser. Men om vi... när det kommer till skriva texter och så här då? Finns det någon process eller är det också bara rent mekaniskt? Vi brukar ha 3 lager av texter i våra skivor. Det är dels texter tagna ur traditionen. Sen är det översättningar av dem ofta. Och kommentarer kanske. Samt delar av brukar vara från min dagbok. Okej. Men det går inte heller då och kanske läsa in någonting mer bakomliggande, några eftertanke i texterna och så här då, eller? Det är ju svårt att producera text utan att tänka, och om man dessutom tar det från någonting sånt personligt som en dagbok så kommer det kanske avspeglas vad man har tänkt på under de år som har lett fram till skivan. Har du någon vilken del i processen tycker du är roligast? Alltså att skapa ljudet, mixa ljudet, mastra eller? Det är en bra fråga faktiskt. Jag har alltid hållit på med detta sedan jag var 8 år. Vet jag att vi fick en uppgift att skriva i skolan om vad rädsla var. Och då berättade jag att jag hade gått hem och spelat in kusliga ljud på en kassett och spelat upp dem i mörkret. Det beskrev jag då som skojig rädsla. Det är väl att jag alltid hållit på med sånt här. Finns det någon del som jag tycker är särskilt åtråvärd i denna process? Nej, egentligen inte. Jag tycker konkretiseringsprocessen av det man har i huvudet är ju primärt, eller huvudsakligen egentligen ganska smärtsam. I synnerhet när det måste involvera väldigt många människor som man måste kontrollera på olika sätt, så är det ju verkligen besvärligt många gånger, tyvärr. Masteringsprocessen är kanske också det jobbigaste, eftersom man då måste sätta ner fingret och säga att så här blir det. Måste jag välja någon del som jag uppskattar, så kanske det är upptäckandet av nya vägar till att nå, alltså det här att närma sig sin vision, tror jag är det som jag uppskattar. Det är också det som är drivkraften, att vi hittills inte har lyckats gjort någonting fulländat och därför vill vi fortsätta. Men det är också, det finns ju väldigt stress i detta och en viss hets som då består i ett misslyckande egentligen. Men när du säger det här med fulländigheten då, liksom, tror du att du kan komma? Nej, det är ju inherent i hela skapelsen att det inte kommer bli perfekt naturligtvis. Men att det är också inherent då i att vara skapat i Guds avbild, att vi ändå ska eftersträva fullkomligheten. Det finns ändå en poäng i det, så att säga. Det är det. Ja, den här totala kärleken på något sätt är ju ändå eftersträvansvärd i relation till det som man vill försöka förverkliga. Men sen kommer ödmjukheten i att det är omöjligt att nå upp till. Men det är absolut en drivkraft som ju är förenad med visst lidande naturligtvis, eftersom man aldrig kommer nå hela vägen, sannolikt. Men om vi går utanför ljudproduktion så att säga, så kanske vi håller oss mer definierat som att man gör musik och melodier. Vad inom black metal och såna här grejer, är det har du några favoritband inom, om vi håller oss till black metal till att börja med, eller om det finns fler genrer så att säga? Favoritband som jag alltså lyssnar till? Ja, eller så kan vi ta tvärtom, vad du tycker är fruktansvärt dåligt. Nej, det finns nog ingenting jag tycker är särskilt dåligt egentligen, för det finns alltid någonting att hämta. Men jag väljer nog ut särskilda delar ur särskilda låtar och speciella
produktionstrick som vissa har använt sig av. Kanske för innan jag väljer ett favoritband skulle jag säga. Till exempel olika virvelljud har jag väl snöat in på nu på senare tiden. Också hur man hanterar övre diskanten och stereobredd i diskant och kring hög sån där fiss som kommer från distade gitarrer kontra cymbalen har jag intresserat mig mycket för nu på senare tiden. Okej, det är fortfarande, vad ska jag säga, vi håller oss fortfarande på det tekniska när det kommer till skapande det är väldigt ljud. Det är väldigt svårt att uppleva någon slags magi i musik när det trots att det bara handlar om folk som har producerat ljud. Okej, jag är nog... Ska vi prata rent virtuos skapande eller folk som faktiskt kan traktera ett instrument på ett sätt så att det uppstår magi, då måste vi sträcka oss till 30-talet tror jag. Till exempel Skip James är en favorit. Eller tidiga Mississippi Blues killar som också lyckades tycker jag på något extraordinärt sätt att förmedla sin livserfarenhet i själva då musicerandet snarare än ljudproduktionen som var högst basal på den tiden. Men liknande närhet till folks hjärtan genom en enkel produktion, det tror jag att hela egentligen digitala musikproduktionen idag har tagit död på. Vi måste gå omvägar för att i bästa fall uppnå någonting som eventuellt är större än det som säg Skip James lyckades med. Men det tror jag i och för sig dödfött, men det är väl ett mål på något sätt då kanske. Okej, men om vi fortsätter att hålla oss inom det här då, jag tänker vad är dina tankar kring då? Man kan ju säkert dela upp det, i alla fall inom black metal och så här, så har du att man har ju en slags persona eller en form av ideologi man vill förmedla. Ja. Så här, satanism och såna här grejer. Och en del använder det som en image och andra vill påstå att de faktiskt är satanister. Hur ska du ställa dig till det? Det är samma sak som med ateisterna, att jag förnekar att det egentligen finns någon sann satanist eftersom att de är alltså de säger emot sig själva i botten. Hur ska du kunna via skapade medel kunna skapa någonting som är mot skapelsen? Det är fullständigt omöjligt. Alla sträcker de sig mot Gud och säger titta här är en sten, jag ska kasta den på dig, och Gud säger släpp stenen, jag har redan skapat den åt dig. Okej, ja, bra svar får jag ju säga. Men om vi tänker så här, har du håller på med visuell produktion också, va? Jag har försökt ge mig in lite grann i film, men det är ju högst primitivt egentligen. Det beror huvudsakligen på att jag har ett extremt dåligt grafikkort. Och det är mer att jag ser ju sakta men säkert så har ju skivan som format kommit att stå lite i bakvattnet för låten och kanske Youtube-videon, och då tänkte jag att istället för skivomslag, eftersom skivan också som fysiskt format är döende, så tänkte jag att man kan filma kortare snuttar och använda det som skivomslag då för att ladda upp låtar på Youtube, och det är väl det du tänker på, gissar jag. Och hur är det? Hur är den processen? Är den också att det tekniska bakom då? Eller det finns ju två delar. Vi håller ju på med ett projekt som heter Sekten, som egentligen är de mer high-tech-delen av själva musikskapandet, där det är ett väldigt fokus på det som kan kanske konceptualiseras i någon slags framtid, fast då retroaktivt från 50-talet och framåt. Det är mycket neon och laser och den typen av. Men sen har vi också den mer primitiva som då är kanske relaterat till det här som man skulle referera till som black metal då. Men det är inte två kontradiktoriska konstformer skulle jag säga, utan det är väl mer att de kompletterar varandra, men man får göra det inom ramarna för respektive genre i den mån man nu är intresserad av att hänge sig åt sådana begränsningar. Inte med Toddan. Jo, jag är ju inte så tekniskt bevandrad.
Men jag tänkte att vi kan väl inte göra ett lite mer djupdyk i den typen av teknik alltså de tekniska aspekterna när du snackar om högtalare, mixerbord och sådana här grejer. Har du några tips om utrustning för den som kanske vill försöka efterlikna ditt sound eller så, om du skulle vilja delge det med? Ja, sannolikt, men då är det frågan om vilken period du vill försöka återskapa av mitt skapande då. Det kommer ju någonstans från ett mer kassettdrivet ljud till ett mer digitalt kanske, eller åtminstone digitalt inspelat ljud. Och om man går till äldre inspelningar så är det väl mer primitivt i någon mening, medan det är en högre grad av kontroll i de senare skivorna. Även om det kanske inte låter så är det ju möjligheterna är större när man börjar, för att sen nå en mer snäv definition av vad man vill uppnå i ett senare stadium av produktionsprocessen. Så där är frågan helt enkelt om du vill ha tips, så är frågan vad du själv vill uppnå. Okej, ja, jag producerar ju inte musik så att då får jag lägga det åt sidan. Tips, generellt sett kan man ju säga att folk som eftersträvar lo-fi produktioner nöjer sig ofta med begränsningar som finns i deras hårdvara eller så. Man väljer att kanske spela in på en Porta Studio, en kassett, 4-kanals. Då är det begränsat till att börja med till 4 monokanaler på ett kassettband. Det är inte säkert att det är optimalt för att kunna förverkliga en vision som eventuellt sträcker sig utanför dessa begränsningar. Och frågan är huruvida en begränsning på 4 kanaler mono verkligen kan i dagsläget förmedla någonting som är särskilt uppseendeväckande. Jag är benägen att tro att man inte lyckas göra någonting särskilt. Ja, det man löper stor risk att det låter väldigt andefattigt. Okej. Det vill säga, mitt råd då, jag tänkte, är att börja med så bra frekvensomfång som möjligt, med så bra utrustning som möjligt, så tillvida att du inte har fallit för en viss begränsning i någon apparat eller något produktionsverktyg som har funnits historiskt sett. Och det kan vara om du så väljer att mastra på en VHS eller spela in via vissa gitarrdelar eller sångdelar via en diktafon eller via en telefon som någon ringer upp från en märklig plats och sen spelar ni in sånger på det sättet, eller hur ni gör. Man måste veta vad man har för färgpalett och sen så använder man den, tycker jag. Det är alldeles så ofta man hör saker som att de går in i studion och så låter de allting bero på en studiotekniker som har sina egna preferenser och sen så fastnar man där. Alternativt att man fastnar i en väldigt, väldigt trång tunnel där man egentligen inte behärskar de produktionsverktyg man har och dessutom har alldeles för undermåliga produktionsverktyg. Och det tycker jag är ganska uppenbart i de som försöker, ofta de som försöker att skapa någonting själva och inte då köpa in sig i dyrare studios. Min erfarenhet av att arbeta i en mer professionell studio är katastrofala. Jag befann mig där tidigt 2000-tal och svor att aldrig gå tillbaka igen. Ja, det är en historia jag ofta berättar, men när jag skulle lägga 10:e gitarren så fick jag höra att nu får det räcka. Och jag hade skrivit låten för 10 eller 12 gitarrer, 2 baser, och jag fick inte lägga dem. Det vill säga, allting, det bestod i en stor kompromiss alltihop, och då räckte det för mig. Så att ja, det är en lite off topic kanske, men jag tror att man ska ha koll på vad man gör och försöka förfina de metoder man har innan man börjar begränsa sig, tror jag. Ja, men om man ska koka ner det då, som du säger, så ska man ju hålla koll på det man gör, så att säga. Men även säger du då att om man nu väljer att spela i en studio så ska man inte vika ner sig till studioteknikern utan köra över han istället. Ja, den här mikrofonen, förslagsvis då, den här mikrofonen är från 1945. Anledningen att jag valt att tala igenom den är för att den har ett väldigt snävt frekvensomfång mellan typ 150 Hz upp till 7000. Det är ofta munspelare som använder den här micken. Astatic, vad den nu heter. Den kom 1945, som sagt. Det är bara att kolla deras produktkatalog. Jag har glömt vad den heter. Det kom i 2 modeller. Det här är en senare.
Den ger, det är dessutom en dynamisk mikrofon, så att när man pratar i den så låter jag mycket mer instängd än vad du gör. Du har en kondensatormikrofon av visserligen sämre märke och fabrikat, men den är mycket mer öppen. Och hela det här valet av mikrofon gör ju att jag låter mycket mer hotfull och läskig och är därmed intressant för en publik än vad du gör. Du låter ju mer professionell, vilket kanske också passar dig. Ja, det ska jag inte uttala mig om det passar mig eller inte, men då får man ju lite klarare bild om hur du tänker. Det är en begränsning. Den här mikrofonen, att försöka åstadkomma den här rumsåterspeglingen i en digital domän då är ju inte omöjlig, men det i det här fallet är det en genväg att använda en mikrofon som har den karaktäristiken. Vi kommer sannolikt inte mixa det överhuvudtaget, utan vi lägger en limiter på för att det inte ska klippa i när vi gör en film av det, och sen är det klart så. Och det sparar ju tid då, när man slipper mecka med EQ. Man hör också att den har vissa fasfel i typ kring där 4-5 tusen hertz. Så fasfelen, man låter, om man snävar in på bara de frekvenserna så låter man som Kalle Anka ungefär. Och det är olika karaktäristika som vissa mikrofoner har, och den här gillar jag just för röst då. Om jag får dra en populär kulturell referens då till de yngre tittarna, så har man ju hört talas om killarna i Daft Punk. Ja, just det. De diskuterade också där att det var någon speciell mikrofon han skulle ha från 50-60-talet. För den hade ett speciellt ljud, och säkert studioteknikern satt och funderade, men studioteknikern satt väl och säkert funderade, men personen i fråga hörde ju vad han ville ha ute efter, och tänker att det är samma här då. Du vet ju vad du... Ja, alltså jag är personligen inte så jätteduktig på mikrofoner skulle jag säga, men det är någonting som jag börjar fascinera mig för mer och mer nu på senare tid. Tidigare så har jag haft ganska begränsat med mikrofoner och använt mig av dem, EQ då i postprocessing, för att kunna åstadkomma det som jag vill uppnå. Det är ganska tydligt då på till exempel Demo 09, som egentligen är ett verk av en ganska så primitiv EQ, men att jag la bortåt 15 instanser per instrument av den EQn, och den fasfelar ganska mycket, så att du får kontroll över frekvenserna, fast på ett sätt som gör att det låter som att du har spelat in på den sämsta utrustningen någonsin. Och det är ju i det fallet var det eftersträvansvärt. Han heter någonting, det är en polack eller Habib någonting, jag minns inte. Han som har gjort den där EQ31 heter EQn. Den finns tror jag bara i 32 bitars, men ni kan kolla om ni hittar den. Han gjorde också Extremist, som är någon annan en ganska dålig distorsion, men som kan använda på sång. De rekommenderar jag om man är intresserad. Det är de som tillsammans med en kompressor som heter Grand Comp 3. De 3 effekterna, de är gratis allihopa. De tillsammans med då inspelningsutrustningen vi använder, så är det de som skapade hela Demo 09 egentligen. Tillsammans med då någon slags vision naturligtvis, men rent hårdvaru och mjukvarumässigt så är det de som drev den. Men om jag tänker att uppleva musik. Ja. Hur ställer du dig till liksom hur ska man lyssna på musik? Ska man ha ett svindyrt soundsystem för 30 000 eller kan man gå och köpa några billiga lurar för 30 spänn på Clas Ohlson och sådana grejer? Hur ställer du dig till den typen av audiofiler i den bemärkelsen? Ja, det verkar vara höjden av lidande och behöva bry sig om det väldigt mycket. Men jag kan inte bestämma hur du ska lyssna på din musik naturligtvis. Mitt mål är bara att jag ska få den att låta bra på alla system som jag någonsin kan tänka mig. Och då behöver man ha en linjär respons någorlunda i det man håller på med, och kanske ett antal olika ljudsystem för att lyssna på den. Men utöver det så har jag ingen mandat att diktera för dig vad du ska välja för ljudutrustning. Jag själv har inte särskilt bra utrustning för att lyssna utanför studion då, där det har den decent enough. Okej, så det är i den bemärkelsen så det är inte om producenterna kunde bestämma vilka system som alla skulle lyssna på, så hade ju jobbet varit väldigt lätt. För då kunde man ju verkligen veta hur det skulle återges.
Men det mandatet har man inte. Man har inte den möjligheten alls. Det är det som på många sätt försvårar arbetet. Jag vet inte vad du har för rum som du sitter i, som du har akustik och stående frekvenser. Tyvärr. Och strängt taget så är all musik jag gör mixad för det här rummet. Med de här måtten som är typ 5,75 och 3,85 eller 4,85 eller vad det är. Betongväggar, gips på halva, en stor matta ovanpå ett trägolv. Det ger vissa karaktäristika för ljudet när man mickar upp och sådär. Men man kan ju inte kräva att alla ska sitta i en sån miljö och lyssna på det man har gjort bara för att de skulle få författarhorisonten, så att säga. Det är ju helt omöjligt. Nej, jag förstår. Det är ett vitt spektrum, men jag gillar ju att du ändå eftersträvar att man ska kunna lyssna på det hur som helst i alla fall. Men om vi tänker oss på vad är det du lägger ner mest tid på då i den här processen? Om vi tänker oss på alltså skapande av ljudet, mixningen, avstängning, vilket vill du säga att lägger du ner mest tid på? Menar du det man hör eller det man inte hör, så att säga? Alltså det är ju ett katolskt band och det ska ju då reflektera en typ av katolsk livsföring och ideologi och tro framförallt på en uppstånden Kristus ytterst. Och där läggs ju mest tid naturligtvis, men om du kommer till det du hör så är det helt beroende på vad det är för produkt du syftar på. Det kan ibland läggas enormt mycket tid till research jag hade en period här för ett år sedan då jag loopade på trummaskiner över Roland, digitala trummaskiner innan 96. Det tog ju extremt lång tid att hitta alla dem i både då MK1 eller MK2 och att få dem fraktade. Vi har ju inte världens bästa postservice. Hur väger man det kontra då hur man hanterar mixning och sånt som nu då är en mer intensiv, aktiv process. Så att nej, den vill jag helst inte svara på, den frågan. Men om jag ställer så här då, vad tror du, kan en ljudtekniker få en dålig musiker till att låta bra, eller måste man börja i änden att du har bra musiker som vet vad de gör? Ja, musiker är idag överskattade, absolut. Det är ljudteknikernas bransch idag. Sen kan du inte ersätta en dålig sångare. Kanske huvudsakligen en trummis är svår, om man tänker den musik som vi ägnar oss åt är det ju väldigt svårt att ersätta en trummis. Men ytterst så är det ju ändå, skulle jag säga, en helhetsbild. Det går inte att gina i något avseende, tror jag. Inte om man vill. Inte om visionen är primär. För då måste du fullfölja den på ett sätt som inte innefattar kompromisser i förhållande till den. Och då kan du inte förlita dig på, alltså det blir aldrig starkare än svagaste länken, så enkelt är det, tror jag. Om vi tänker på att ge ut musik. Ja. Och nu är det ju, ja, det är väl vinylskivor då som kanske säljer mest, men annars är det ju digitala plattformar som folk oftast inte på YouTube och ja, jag har förstått det, ja. Hur ställer du dig till det då? Alltså... Jag hittade en flyer här i bokhyllan från 2003 där man uppmanade på folkmord på alla som tankade ner MP3s. Det tycker jag är en lite radikal hållning. Också ganska rolig, men reflekterar väl tiden då kanske. Idag tror jag inte att man kan vara särskilt motsträvig de utvecklingar som finns. Om vi tittar på skivan som format så hade den en livscykel på ungefär, grovt räknat 100 år. Musikbranschen kanske också. Sen är vi tillbaka till ett livemusicerande. Visst, studiemusiken har ju verkligen fått ett uppsving, men musikbranschen som sådan, den tid då du faktiskt kunde livnära dig på att producera musik och alltså allenast producera musik som du släppte på skiva, den är ju över.
Och det är ju på gott och ont. Alltså det är lättare en studio idag som du kan spela in samma saker, om inte bättre än vad du kunde i en proffsstudio för 20 år sedan. Alltså om vi bortser från liksom fördelarna ljudmässigt med rullband och sådär, så är det ju ändå att det är en demokratisering av detta. Men därmed också en inflation, skulle jag säga. På samma sätt som, ja, det är en parallell, men vi lever i informationssamhälle, men det leder ju också till att det är en inflation av information. Den är inte värd lika mycket längre. Då är det syntetiseringen som är intressant. Men även den är det inflation, eftersom det tar tid att ta till sig av syntetiseringar, för det är många datapunkter som binds samman. Så det är väl, ja, det är off topic igen då, men när det kommer till musik så jag vill ju, tror jag, återuppväcka 40 minuters formatet igen. Kanske då som någon slags motreaktion mot det här sångbaserade lyssnandet som jag ändå kan skönja i mig själv. Jag tänker, men nu är du på längd där då. Ja. Så, Det handlar om kognition, hur länge du kan ha en uppfattning om vad som händer. Jag tror 40 minuter ungefär max. Över det så börjar det kosta på vad du kan förmedla, hur intensiv musiken kan vara och så vidare. jag tänker om vi ändå pratar längd på låtar då. Ja. Vad föredrar du? Ska det vara helst långa eller korta eller? Jag tror inte man ska sätta några begränsningar på det sättet. Så du ser inga nackdelar? Du är inte som på radio då, att du får max 3 minuter och sen så kanske folk förlorar sitt attention span, man slutar lyssna för att då... Ja, det gör man ju, men det har ju också att göra med då dynamiskt omfång i radiosändning och möjligheter till att göra någonting som har många tempobyten och sånt, just få en kortare ett kortare tidsintervall. Men jag kan inte ha några åsikter så. Det är ju helt klart att det är musik som folk lyssnar på som går på radion, annars skulle det inte gå där. Jag kan inte motsätta mig det. Men det kanske inte... Skulle du vilja att dina låtar det kanske spelas inte på radio då? Ja, det får de gärna göra. Men jag tror inte att det är ett universalformat, att alla slags tänkbara visioner kan förmedlas på 3 minuter. Det tror jag inte. Jag tror det är naivt att tro att det är i ett universalformat i alla fall. Okej. Runda slängar, hur många band har du eller har du haft, eller som du är aktiv eller varit aktiv i? Där ställer du nog 2 eller 3 frågor. Hur många jag har varit aktiv i eller hur många jag är aktiv i nu? Vi börjar med hur många du har varit aktiv i. Vad dryg jag känner mig. Det är en fråga om vad som är aktiv. Jag var med i ett band i Stockholm där vi repade 2-tal gånger. Jag kände inte att jag kanske bidrog särskilt mycket. Var jag aktiv där? Ja, på ytan. Men min kreativa input var kanske begränsad. I alla övriga band har jag nog varit den drivande kreativa kraften. Tillsammans med andra visserligen. Men, vilka är de? Det är ett projekt som gjorde 2 skivor som heter Symfonia Sacrosancta Phantasmatum. De spelade vi in 2004. Om jag minns rätt så var det den 31 oktober tror jag. Det står i skivan. Men det var 2 nätter som jag spelade in 2 låtar som sen släpptes också. Sen var det ett band som jag hade under tonåren. Och sen så är det det här nuvarande 2 projekten där det är sekten som ursprungligen startade som ett hiphopband 2007-2008, nyårsafton, tillsammans med 10 andra. Sen har det bytt medlemmar väldigt mycket och sen så är det här som vi nu diskuterar, antar jag. Malacht alltså. Malacht, ja. Hur många ingår i den konstellationen? Det är också högst fluktuerande, men det kan ju vara det oscillerar väl runt kanske 7 personer plus minus 2 ska jag säga. Det kommer och går personer vars roll man inte helt kan överblicka under en inspelningssession. Men runt 7 personer kanske. Jag kan tänka mig att det är 7 viljor som ska samsas. I egenskap av sångare kan ju du ha en viss insyn i detta, ja. Ja, precis.
Det blir ju ibland Ja. ganska hårda ord. Ja, men precis. Men man får ju lida lite för att skapa konst, så är det ju. Ja, dessvärre. Ja. Det verkar vara ofrånkomligt, i synnerhet efter... Ja, nej, nog om det. Men ja, det är ett gissel. Om man vill lyssna på din musik, vad gör man det bäst någonstans? Vad hittar man? Digitala plattformar, eller ska man köpa någon vinyl eller? Jättebra fråga. Alltså jag skulle föreslå internet, det verkar enklast. Att man helt enkelt söker upp det där. Vi har ju Malacht Multimedia som ju är ett storföretag naturligtvis, som förmedlar allehanda digital multimedia till i syfte då att vi ska bli ett Malacht med folket. Så att det är ju hela svenska folket. Så nej, men det kan man väl, har man hittat den här intervjun så kan man väl sannolikt copy-pasta lite och hitta mer. Men jag vet faktiskt inte själv hur man skulle börja sig åt på enklast sätt. Men det är ju ett namn som är sökningsbart på internet. Genom att det är unika karaktärer och sådär i följd. Det är ju inte som att vi heter ett random lexikalt item liksom. Om man vill stödja bandet ekonomiskt då? Kan man göra det hur gör man det på bästa sätt då? Ja, om man vill göra det så är det väl bäst att kontakta mig, så kan man ge mig pengar rakt av. Det är väl enklast. Jag tror inte att man ska gå via en andra eller tredje part. Det är alltid en stor förlust på minst 10% om man gör det. Nu har det aldrig hänt att jag får pengar. Men och jag skulle behöva ta ställning till om jag skulle vilja ta emot. Men om man nu känner sig hågad så är det lättast kanske att kontakta någon av oss. Yes. Och jag tänker sista punkt där nu då. Är det något du vill säga till dina fans till att börja med kanske? Fans? Snälla någon. Ja, jag tror att man ska ta sitt liv på allvar och betänka att man har ett. Och så får man försöka ha ett samvete som kan hantera det faktum vad man gör av sitt liv. Har man bara det så kan man också begrunda större frågor i livet. Och så kommer man nog någorlunda rätt. Sen om man nu skulle nå en sån fundering så kan man ju fundera också kring vem Jesus Kristus var. Vem Gud är. Vad meningen med livet är och sånt. Men jag tror det är lite mycket att begära att via en YouTube-intervju önska sånt för sina lyssnare. Samvetet däremot får de leva med. Och om det nu är så att vi har en odödlig själ så kommer även deras samvete att finnas kvar. Förlåtelsen finns inte hos människorna. Det är min sammanfattning ska jag säga. Ja, tack. Tack själv.